skulle vi backa tillbaka till Charlie 2? Ja, vi håller oss vid Charlie 2 fortfarande, men vi vill ha bara så vi har i observation och att Nordost gått i år från Charlie 2. De ville spara oss till reserv, antar jag. Ja, det här skedet var väl reserv till och med. Mm. Vad bra att vi kom på. Jag menar att stänga av motorn när ni ställer er i hela ställningen också, så att ni kan använda huschen. This is Alpha now moving from south towards Alpha 2, estimate 3 mics. Det kommer en liten bil där västerut, en egen bil då. Du behöver inte rikta mot den, okej, jag kan hålla koll, fortsätt hålla koll. Det är en egen. Ja, oj. Hörrni, observation bakåt när ni backar. Bravo, kanske. Bravo, Kilo, are you already in phase 2? Ni kanske ska titta bakåt när ni backar. Kilo, this is Bravo. Bravo is arriving in phase 2. Copy that. Stå still, rör inte. Stå. Kilo, inform when you are ready to attack. Skälla på dem på tyska, de krockade våran Porsche. De ropade på mig över nätet, men jag lyssnade inte. Jag blev som en påkörd. Ja. Nu går vi ställa fram.